Hallå där, Justice här och tillbaka en ny livekommentar till dig. Idag ska vi alltså spela lite Call of the Ghost på Xbox One. Och vi kör alltså en Team Deathmatch på Ignore tror jag att han heter. Ska vi se, vilket vapen ska vi ta idag? Jag tror vi tar LMG'n igen då, det gick så jäkla bra sist så att vi tar M27'an igen då med Silencer och Grip. Tror ni såg perksarna, vilka det är. Det är standard perks som jag brukar använda för när jag ska gå ut för cam eller så. Sitter man och kampar. Är någon här borta? Ja. Så. Nu kommer raketen skjutas iväg. Jag vet inte om någon har sett det egentligen, men skjuts en raket och sen sprängs den. Och så kommer någon där. Skitroligt. Det där var ju jävligt tråkigt att de sitter och kampar ett hörn där nu då. Kom. Jäklar, det är någon här. Sitta där uppe och kampa med en sån här som så man kan se personer vart de är eller så. Vad sa du den här knappen? Yes, han sitter fortfarande kvar där uppe. Nej, så kommer han där. Satan. Tror fortfarande sitter där uppe och kampar eller så. Ser ingen där uppe. Så har de en ballistic quest där nu också. Teammate. Shit. Oh, jävlar. Nej men alltså den där jäkla hunden är så jäkla OP. Det är konstigt varför de inte patchar den egentligen. Men det är ju som sagt, noobs måste ha någon chans att kunna spela det här spelet känns som. Även om det här spelet är nästan för lätt. Så mycket utmaning i spelet. Utan det är döda skjuter bara.
Och så kommer den här hunden i full fart alltså. Den är så jäkla... Alltså jag fattar inte ens egentligen. Alltså, seriöst, jag sköt så fan på honom. Såklart så dör han där nu. Så får man ta honom. Sitter han där uppe. Det är så irriterande när de sitter där uppe egentligen. Gå inte fram till mig. Alltså, va? Alltså, det borde inte ens... Alltså. Så man kan ta sig förbi den jävla röken på något jäkla sätt nu också. De är kampare i hörnet nu eller? Shit. Ja, vi vann i alla fall. 26-12 kanske inte lika bra, men ja, i alla fall. Gilla videon om ni tyckte den var bra och prenumerera på min kanal om du är ny. Och så ses vi en annan gång. Halloj!